nu ska det handla om makt, kärlek eller kanske vi ska säga beroende bakom kulisserna. Nästa vecka så är det premiär för Påklädaren på Dramaten, Ronald Harvards pjäs om den åldrade skådespelaren Sir John och hans påklädare Norman som utspelar sig mitt under andra världskriget. Och inför en föreställning av dramat Kung Lear så närmar sig Sir John ett sammanbrott utlöst av Tysklands bombningar. Han vägrar plötsligt att gå upp på scenen. Och den enda som kan rädda den allt mer desperata ensemblen är påklädaren. Varsågod, sir. Varsågod, sir. Kungens fanfar! Sir, det här är ett skick. Ni ska in nu. Hennes norr har redan gått in. Ja. Nu är det er tur. Ja, vad var det jag sa? Ja, men sir, ja, nu bönfaller jag er. Sir. Sir, också vi tvingas ju improvisera. Publiken! Ja, så bra. Kungens fanfar igen! Sir, snälla sir. Sir, nu. Sir! Gloster, tag emot de båda herrarna av Frankrike och Burgund. Gloster, tag emot de båda herrarna av Frankrike och Burgund. Kungens fanfar igen! Det är utsålt. Vår dunkla plan utvecklas under tiden. Ta hit den kartan! Ja. Det går bra det här. Jag ser ingenting. Är det så där det ser ut? Så där ser det ut. Hjärtligt välkomna. En riktig stjärntrio. Christer Henriksson som spelar påklädare Norman. Lena Endre, Madge, inspicient och Sven-Bertil Taube, självaste Sir John. Ja. Ja, vad känner du när du ser det här? Nej, men det här är otur när man sitter och skrattar åt sig själv. Alltså, det ska man inte göra. Men jag tyckte det såg bättre ut än jag hade kunnat ana. Ja, men det är en väldigt humoristisk föreställning också. Ja, också får man säga. För vi hade första publik igår. Och då så tänkte man, vad sorglig den är också. Det är inte bara en gapskratts komedi. Nej, på det sättet. Det är det inte. Det är ju åldrande, död, fast på en sån där skön, torr engelsk humor. Ja, och jag ska säga en sak, därför den här pjäsen har jag burit med mig länge. Jag har haft rättigheter på den, tror jag, 5 år eller någonting. Och när jag för första gången läste den här pjäsen, läste den och lärde mig att tycka om den, så var det därför att det var en sån där typisk West End-komedi. Jag tänkte, det vore kul någon gång att få spela sån här snärtig dialog och härliga roller och kostymer och bla bla. Och sen så har ju det här liksom Me Too kommit in och de här strukturerna som man har pratat om. Och plötsligt blir pjäsen någonting helt annorlunda. Ja. Plötsligt finns alla de här hierarkierna, allt det där man liksom så, på något sätt självklart har levat i hela min karriär. Så plötsligt när man tittar i backspegeln tänkte man, men vad fan var jag med om? Alltså det har ju blottlagt, så det blir ju på ett sätt att pjäsen får faktiskt en annan... Det får fler skuggor, en annan slagsida. Jag menar, ett annat djup än... Ja, verkligen. Och det är du som spelar den här stjärnan som, så att säga, vars nyckel då på något sätt styr resten av ensemblen. Gillar du Sir John? Ja, det finns ju många sidor av honom. Han är ju ingen osympatisk person, det är han väl inte. Men han är ju väldigt självupptagen. Och allting snurrar kring honom. Så han är ju medveten om det, att han har en väldigt inflytande, en väldigt makt över sina medarbetare som är helt beroende av Sir Johns ställning som chefen, huvudrollsinnehavaren i alla lägen. Och det skapar ju en väldigt speciell stämning kring honom. Naturligtvis, men i grund och botten är han väl ingen ond människa, det är han inte. Men han är självupptagen och tar för sig med en viss självklarhet. Och det kan ju inte alltid verka så sympatiskt i för sig. Ja, vem är egentligen mest beroende av vem i er relation här? Ja, det kan man verkligen fråga sig. Alla är ju beroende av Sir John, men påklädaren Norman har ju ett förhållande med honom som är
betyder allt. Det är hans liv. Det är hans liv utanför den här kretsen och utanför Sir John finns inget liv för påklädaren. Och det kan ju verka lite ofattbart på något sätt, men samtidigt måste jag erkänna att jag hade en gång en påklädare i London för länge sedan när jag spelade där, som hade ett förhållande till mig, visade sig. När jag slutade den föreställningen och han var kvar på teatern, så ringde han till mig efteråt och sa om man frågade om han kunde få jobba för mig. Ah. Jag sa, jobba för mig, men vad ska du göra? Jag kan göra vad som helst, passa upp och sköta kösträdgård och bädda sängar och städa. Ja. Och sånt. Och det var för att han hade ett förhållande till mig som liknade det som jag upplever i den här pjäsen. För han tyckte att den som han skulle klä på dag efter jag hade försvunnit från teatern sa han, det är ingen gentleman och jag arbetar bara för en gentleman. Ja, så fint. Och det var ju fantastiskt. Det påminner lite om det som vi upplever i den här pjäsen faktiskt. Så det är inte så långt, det är inte långt ifrån när verkligheten finns där hela tiden. Det där är ju en dimension också. Jag menar, ni är ju alla tre skådespelareliten, liksom, tre gigantiska stjärnor i Sverige. Och upplever ni att människor förhåller sig till er som en påklädare till en stor stjärna, så att säga? Jag tycker bara om man tittar på själva pjäsen. Det är ju väldigt roligt, tror jag, för publiken att få titta in. Hur är det backstage innan? För det är ju verkligen så här ibland. Hur är det, någon stor huvudroll? Hur mår den? Hur är den? Gud, kan vi spela ikväll? Vad, har en feber? Nej, ni har fått ett utbrott. Jäklar, hur ska vi fixa det här? Den här stressen och... vi alla är ju så intimt beroende av varandra. Mm. Om någon inte funkar så faller ju allting. Mm. Det är tvunget att vi liksom passar upp och ser omkring oss på varandra. Att vi, nej, men det, jag tycker den är ganska hemsk egentligen. För egentligen så får man ju då det där rätt i ansiktet. Men vad är det för... Teatern är ju inte klok. Nej, det är inte som det. Faktiskt... Men apropå MeToo just det där. För att det där är ju kanske allmängiltigt för många arbetsplatser. Inte minst min egen också då, när man har den här stjärnkulturen. Ja. Och det blev ju en slags självrannsakan också. Att man medverkar också till att upprätthålla den där kulturen. Ja, det gör man. Känner ni att ni har liksom förändrat ert förhållningssätt? Efter MeToo? Blivit medvetnare? Ja, absolut. Det är en väldig diskussion överallt. Och alla pratar ju om det och man försöker... Vi skapar grupper där vi pratar, vi tittar hur förhåller vi oss till varandra, hur ska vi ha whistleblowers och hur ska det nya systemet fungera. Det är ju i full gång på Dramaten i alla fall. Men måste inte en stjärna ibland också då få duttas med lite extra om man nu ska gå in och göra en huvudroll, så att det får krattas lite? Eller hur förhåller ni till det? Nej, lite tvärtom. Om man har en stor fin roll så måste man också vara... Ja, väldigt schysst runt och ta hand om de andra. På något sätt man blir ju på något sätt ofrivilligt en arbetsledare som får ta ett större ansvar. Att alla ska må bra för att man själv ska liksom få energi av alla. För det är ju det som är ett samhällsspel. Mm. Det är ju det att man får så mycket... Man måste, för att klara det, få energi av alla andra och känna att det är en så positiv... och därför så är det ju... Man måste skapa lust. Ja, alltså det går inte att bete sig illa. Det får man ingenting, det får man ingenting tillbaka av. Nej, faktiskt inte. Nej. Nej, men det är ju, och vad intressant att man tänker ju också just inom teatern och att stjärnan... Att också publiken vill ju ha sina stjärnor på något sätt. Att man medverkar till att lyfta upp personer. Och så. Men får inte det lite gammaldags att man tänker de där stjärnorna och så har vi liksom en idé om hur vi tänker att en stjärna på teatern beter sig, hur den är. Det är extremt massa fördomar. Mm. De flesta idag är ju otroligt omhändertagande. Vi är trevliga mot varandra, vi stöttar varandra. Det är ju inte så att man förför sig i alla fall att gamla tider var det mera divalater runt omkring stora huvudroller och så. Men ni har ju varit med att det är så idag. Länge, Sven Bertil, du är i din återkomst i Dramaten efter många år. Du har ju gjort många, många roller där tidigare. Och då var ju de här stora gamla stjärnorna där också. Kommer du ihåg hur det var? Jo, det är klart det var väl en större distans. Det tog ju lång tid innan man blev du med någon av de äldre som det var på den tiden.
Så det är klart att det var. Men det fanns också en väldig kärlek. Även om man som elev, jag gick ju på elevskolan där, och då fick man inte gå in i artistfoajén. Men det fanns en liten hylla för kläder och en hylla för galoscher. Så kallades för elevhyllan, för där fick man fick sitta utanför artistfoajén. Är det sant? Ja, det är sant. På en liten hylla som var alldeles vid ingången på i golvhöjd så här. Och där kunde man sitta och lyssna på någon som pratade där inne. Det var ett märkligt förhållande där, för vi var ju i teatern, men samtidigt tillhörde vi inte teatern, vi tillhörde skolan. Men det var ju en väldigt spännande skola, för då hade man flera år på sig att svänga in i den här världen och känna hierarkin, vilka som var vilka. Och man upptäckte ju så småningom att det fanns en väldig kärlek gentemot eleven som först kunde känna sig helt utanför och meningslös. Men det fanns en uppmärksamhet från de äldre, tycker jag, som tydde på ett intresse och en kärlek och ett hopp om att någon skulle vara duktig. Och jag vet när man hade fått en liten roll som treårselev eller sådär, som premiärelev som det hette då, så hade man gjort någonting bra ifrån sig, så kunde någon skådespelare nicka erkännande efteråt sådär. Och jag vet, när jag vid ett tillfälle hade spelat en roll mot Inga Tidblad och hade gjort bra ifrån mig, så brukar jag vid scenutgången, järndörren där, så brukar jag öppna dörren för Holger Lövnadler som spelade en stor roll i samma pjäs och hålla upp dörren för honom och han gick ut. Och den här en kväll, så när jag kom fram, så öppnade Holger Lövnadler dörren och sa, ja, ikväll är det jag som öppnar dörren. Och så gick jag ut och jag förstod ingenting. Och när vi kom ut så sa han, jag heter Holger. Oj. Så han lade bort titlarna efter tre, fyra år. Liksom. Efter tre, fyra år. Ja. De hade en uppmärksamhet alltså på de här ungdomarna. Det har ändrats radikalt, kan man väl säga. Mitt i hierarkin så fanns det hela tiden en kärlek och en värme, ett intresse. Ett starkt intresse. Och imorgon, nej, nästa lördag har ni premiär. Vecka, ja. Precis. Nu högg det till i magen. Ja, det var verkligen. Blir det vad du hade tänkt dig? Ja, absolut. Jag vet inte vad jag hade tänkt mig. Det enda jag hade tänkt mig, det var att få, alltså, för att stå ut med den här resan, så vill man ha väldigt, väldigt bra människor omkring sig. Och det har du ju skaffat. Ja, tycker om att man måste längta till jobbet. Mm. Vad roligt att ni ville komma hit. Apropå, jag läste tydligen att det är hans testamente, Harvard, som har skrivit pjäsen, så har han fått in att det bara får vara två män i huvudrollerna. Det var intressant. Det är så det här med många pjäser, vet du. Det är det. Ja, Beckett, alla möjliga är det inskrivet att man får inte spela av kvinnor. Det är ganska intressant, 2018 fortfarande. Men det, sen, det bara har gått 70 år, så kan man göra vad man vill. Okej. Men jag förstår, jag har verkligen gått varvet runt med det där. Tänkte, om man gör kungen till kvinna, om man gör påklädande kvinna. Nej, det går inte faktiskt. Jag förstår inte hur det skulle gå till. Mm. Det skulle bli för... Jag kan nog tänka mig det. Vi får se. Om några år kanske. Ja. Men redan på 60-talet när jag var där så ansåg Dramaten ha Europas förnämsta kvinnoensemble. Det var så många framstående kvinnliga skådespelare där. Så nog har kvinnorna betytt mycket hela tiden. Tack snälla alla tre för att ni tog er tid att komma hit. Tack. Och good luck. Good luck, tack.